Det var i förra veckan som riksdagsledamoten Jens Holm från Stockholm polisanmälde sin riksdagskollega Emma Wallrup från Uppsala för ofredande. Till anmälan bifogade han ett stort antal mejl och sms som han fått av Wallrup. Idag beslutade åklagare Håkan Rosvall vid särskilda åklagarkammaren att lägga ner ärendet. Och i samtal med TV4-nyheterna säger han att innehållet i meddelandena som Emma Wallrup skickat inte är särskilt hänsynslöst. Det är jätteskönt, verkligen jätteskönt, och nu vill jag gå vidare och ha dialog. För det här är ett stort missförstånd och en eskalerad konflikt kan man säga. Meddelandena från Wallrup till Holm handlar i stor utsträckning om privata förhållanden och återkommande synpunkter finns på arbetsformer och egna sinnesstämningar. Ledaren för Vänsterpartiets riksdagsgrupp har haft den infekterade situationen på sitt bord i flera år. Ja, vi ser det ju inte som en konflikt. För mig är det uppenbart att det handlar om att det är en ledamot som trakasserar en annan ledamot. Så det är inte en konflikt vi har att hantera, men det är ju en svår situation vi har att hantera. Vad kommer ni att göra då för att hantera situationen? Ja, vi har ju vidtagit en del åtgärder tidigare, de ligger ju kvar. Vi har ju också uppmanat Emma att inte delta på gruppmöten och det ligger kvar. Vi kommer ju också förstås föra fortsatta samtal med henne, hur vi kan gå framåt i det här. I Vänsterpartiets Uppsala distrikt har flera personer, inklusive ordföranden, lämnat styrelsen sedan Wallrups många meddelanden till Holm blivit kända. Hennes placering som första namn har ifrågasatts. Hur ser du på att Emma Wallrup är avstängd från riksdagsgruppens möten? Emmas situation i riksdagen den kan jag inte säga så mycket om. Som jag är inte hennes arbetsgivare och jag styr och råder inte över den situationen. Nu måste Uppsala distriktet hitta en ny ordförande. Jens Holms advokat Claes Borgström meddelar att det ännu inte beslutat om man kommer att begära överprövning av åklagarbeslutet.